Oh, tjena och välkomna till en helt ny video. Idag så hade vi tänkt göra någonting vi aldrig gjort innan. Och det är så att vi ska köra volter inlindat i toapapper. Och vi vet inte hur det kommer gå. Det kommer antagligen vara riktigt läskigt, eftersom om du är på väg att ramla fel så är det omöjligt att kunna ta emot sig då man är inlindad i toapapper. Så det kommer bli riktigt kul, så nu gör vi mig till en zombie. Innan vi börjar den här videon tycker jag att ni ska likea den inom 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Tackar ni? Bra, nu kör vi igång. Så där har man inlindat i en hel rulle toapapper. Och det känns ju helt galet, men vi har tre rullar kvar, men de kommer vi inte kunna använda på samma person, eftersom Filip bakom kameran och Oscar där uppe kommer antagligen också vilja testa det här. Men i alla fall, nu ska jag testa en boll för boll, se om det här verkligen går. Och ta lite myrsteg i madrassen. Vad, du håller på att rulla ut? Nej. Ska du köra där? Ja, jag ska köra på madrassen. Vi... Åh, snyggt upp där. Du håller på att rulla ut. Jag tror allting kommer lossna när jag kör, men... Ska vi köra? Det känns tryggare att köra det här. Okej, då, jag kör. Kom igen, klara, färja, kör. Oh! Oh my god! Jäklar! Allting var lossna. Jag trodde du skulle sitta fast bättre, men allt var lossna. Det var helt sjukt. Ni måste lämna en like för det här, eller hur Filip? Ja, ja, likea. Yes, och nu är det din tur Filip att bli inrullad i en hel... toapappersrulle. Okej, det var dags för mig, men... Va? Vad fan tog jag papper här? Va? Da-da-da! Under tröjan. Jag tror jag kommer använda det här som lite såhär... Gör det lite mjukare. Liten hemmagjord foampid. Ja, sprider ut lite. Men i alla fall, nu är det dags för mig att bli inrullad i en hel toarulle papper helt enkelt. Och sen tror jag att jag ska försöka ställa bakåtvolt. Jag tror inte jag kommer klara det, men... Vi får testa, vi får se helt enkelt. Yes, men nu rullar vi in dig. Time-lapse. Ja. Ville, hur känns det? Ja, det känns fan omöjligt att kunna göra bakåtvolt det här. Ja, man känns helt fastspänd. Men ja. Jag blev också skitig när jag gick runt i cirklar och cirklar. Känns som jag gick runt typ 100 varv. Rulla papper runt virus. Men är det dags för back eller? Jag tror det. Ska du ställa den? Jag ska försöka ställa den. Jag tror inte jag kommer lyckas, men... Nej, det är väldigt svårt alltså. Är det då? Ja, gå med nu Filip. Klara, färdiga. Go, go, go! Ah, det var nära. Knä. Var det bra? Till knäna. Jäklar, det var fan läskigt alltså. Ja, jag vet. Man kunde inte använda armarna alls. Nej, tåpapper överallt. Nice, nice. Ska vi hämta Oskar nu och se ifall han vill bli inrullad i tåpapper? Yes, let's go. Oskar! Vill du bli inrullad i papper? Papper? Ja, vill du bli inrullad i papper? Ja, okej. Kompsi, vi håller på att filma in en video. Nej. Fabian var stökigt. Nej, vad mycket papper. Åh, var beredda på att ni ska få upp det här sen alltså. Här har du en toarulle du ska bli inrullad i. Jag antar att ni inte orkar se ännu en till timelapse, så gör så här. Okej, så nu är jag inlindad i papper och det är sjukt konstigt. Okej, jag vet att Vincent och Filip gjorde backflip på mattan och jag var första nere på studsmattan. Yes. Let's go. Oskar, vänta, tar du kameran här? Oskar, hur känns det innan ni kör, hur känns det? Åh, oh, det är pirrigt! Åh, gud! Jag vet. Ah! Nej! Nej, gud vad mobbning! Nej, det var alltså ner, okej. Okej, Oskar, kom igen nu. Ett, nej, två, klara, färdiga, kör! Åh, ah! Oh, vad läskigt! Shit! Nice! Och det värsta papperhovet här. Nice. Filip, känns det både papper? Riktigt nice, riktigt fluffigt. Lite strävt, men ganska skönt ändå. Ska du sova här natt eller? Jag tror det. Godnatt. Och där sov Filip, jävla snäll. Oh shit, mumien har vaknat från ingenstans! Hopp!
tyvärr allt för denna videon. Lite rolig grej här på slutet. Yes. Glöm inte likea, prenumerera. Glöm inte checka våra tröjor. Yes, nere yes. i beskrivningen. Nya designs kommer väldigt, Woo! Väldigt snart. Kommentera, prenumerera, likea. Jag sa redan det. Så, hej då! Wow!